alla fina, fina människor. Idag är det fest igen. Oj, oj, oj. Och jag tänkte väl helt enkelt bara filma när jag gör mig redo. Och ja, så det är liksom det är smink och det är hår och vilken outfit jag väljer. Så det vill jag att ni följer med på. Det kan vara kul. Jag hade ju, eller jag, det var en fest här. Jag tar lite glow tonic från Pixi. Jag hade en fest med projektgruppen för insparken på Södertörn. Så vi hade även en sittning. Jag var letad efter min ögonkräm som låg mitt framför mig. Och för övrigt så har min alltså dyraste primer från Farsali. Alltså jag måste ha glömt att sätta på den. För den är helt tom. Så fruktansvärt. Jag tror att en sån liten kostar typ så 400 kronor. Nu ska vi se hur tom den är liksom. Gud, jag hatar det här att vara borta. Senast jag sminkade mig var jag hemma hos Hanna, alltså på den här festen. Och nu är de här grejerna borta. Ja, jag får köra på den här då. Alltså gud. Från BH Cosmetics. Vi sätter på lite hudvård. Förlåt, jag ska inte vara så stirrig i den här videon också. Jag vill köra lite glow, så vi tar facial serum som kommer till slut här från Lövengrip. Nej, men den festen var så här, alltså en riktig, alltså en typisk hemmafest. Alltså den perfekta hemmafesten. Så det var liksom hemma hos Hannas föräldrar då. Och de har liksom pool, sjöutsikt, så det var, alltså, nej. Det var så magiskt. Och det var ju det här jag egentligen skulle ha vloggat. Men jag tänkte, nej, det kanske är skönt att bara vara där och göra liksom ett jobb. Jag tar den här krämsidan, jag hoppas att den är, ja den ser bra ut. Så det var, alltså ja, och alla sov, eller många, sov över. Och det blev verkligen, alltså så roligt och lyckat. Så ja, nu 2 dagar senare så det är dags igen. Och ingen är mer taggad än jag. Eller jo. Det finns nog, men... Jag tar lite puder. För att det går liksom inte riktigt här. För att det är typ för blött. Men det där blir väl helt okej. Vi kör ögonskuggsbas. Frågan är om jag ska köra den här paletten från Natasha Denona. Jag provade den hemma hos Hanna. Men då var det lite stressigt. Så nu kör vi den i lugn och ro. Så idag var någon av någon inflyttningsfest. Jag känner inte den här människan. Så nu ska vi testa den här, testa den en andra gång. Från Natasha Denona. Och den ser helt magisk ut. Så vi kör faktiskt den här först. Här är Morphe M441. Som är min favorit. Jag vill köra en cut crease. Jag har inte gjort det på as länge. Okej, jag kör den här ögonsminkningen lite snabbt. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Alltså skuggorna är alltså så bra, de skimriga så bra. Så liksom är jätte, men det liksom förväntar man ju sig av det här märket. Man har ju hört om det så mycket. Så ja. Allt annat vore ju konstigt. Så det här är en superlätt cut crease som liksom tog så kort tid att göra. Så det är bara att träna, träna, träna. Vill jag köra en eyeliner? Nej, kanske inte. Och ni ser, det har inte fallit ner någonting.
Primer idag. Jag tar nog den här, Professional. Mer som är hydrating. Oj, det är kanske lite mycket. Vad ska man ha för foundation? Den här är lite mörk. Jag kör den här. Det här är NARS Sheer Glow Foundation. Så jag tycker att vi kör det här med att jag lägger på handen. Och så kör vi lite droppar här från CoverFix. Och så tar jag borsten från Jaclyn Hill och Morphe. Som jag testade i min senaste video. Jag har i färgen Medium 4, Barcelona tror jag. Det var någon som frågade mig om en bra, alltså, krämbronzer. Så jag tänker att vi kör en väldigt mörk bronzer här från Makeup Revolution för en F16. Och ska jag visa er hur man kan använda en vanlig foundation som är mörk. Så bara liksom dutta på. Alltså ta härifrån. Och sen så. Så det här blir otroligt fint, ser ni? Så naturligt. Som sagt, F16 har jag och jag har F10 typ i min vanliga, alltså ton till ansiktet. Så då gick jag ju 6 färger mörkare. Och så bara ta foundationborsten. Så ser det super blandat ut. Eller hur? Concealer, vi kör lite Jeffree Star. Otroligt gullig. Jag har färgen SC15. Och den här är väldigt täckande. Och så tar jag min sponge från Juno & Company och duttar in det här. Och det här är, det är så fint. Jag tror, just det. Vi gör lite så här, vi tar lite dewy, nej, hydration, innan jag duttar in det här. Hydration från Kaja. Sådär, och sen under ögonen tänkte jag ta mitt Fenty Beauty Powder, som är färgen banana, så det är väldigt gult. Så jag hoppas inte att det blir för mörkt. Jag dippar i lite, slår av lite i locket. Och här. Alltså man får så otroligt mycket i det här pudret. Det är så sjukt. Och sen vill jag ta bara en hickaborste för att fästa det här lite. Så har vi lite att du är överflödiga. Men det är väldigt så här natural glow har man nu. Alltså det är så fint. Jag kör nog det här Milani som jag testade alldeles nyligen. Och så tar jag en snedskuren borste här från Kaja. Som ser ut så, eller lite sned. Och det här är då Milani i färgen Dolce. Så är ja, otroligt fint. Men det här är liksom främst för att sätta, i och med att jag redan har alltså krämbronzer, så det är inte jättemycket som behöver göras. Men det är mer för att det inte ska röra sig under dagen. That glow. Och så tar vi en favorit highlighter här från Doll Beauty. Och så tar jag en borst, eller oj. Var är fanbrushen där? Tar vi fanbrush från Kaja och så tar vi den här skuggan. Den som är verkligen... Oh my god. Den är så fin. Den är perfekt. Och det är skönt liksom i sommar att kunna växla så här. Så om ni verkligen vill ha en bra highlighter. Jag rekommenderar verkligen det här. Ni ser.
Det är helt blött. Och så tar min favorit här från MAC i färgen Peaches. Och nu vill jag spraya på That Dewy Look. För att förhoppningsvis kunna bibehålla. Sen så vill jag ha lite av All Nighter. För att just få det här att hålla hela dagen. Kan man ta mer spray eller? Och sen tänkte jag, nej, det räcker så här tror jag. Jag tar baksidan av min svamp och bara duttar i. För att jag har så mycket hår i mitt ansikte ser jag nu. Och om inte jag gör så här så bara står håren upp. Och då känns det bättre att liksom göra så här. Det blev ju jättebra med ögonbrynen även fast jag inte hittade min Anastasia Deep Brow. Och sen tar jag Eyebrow Gel till ögonbrynen från The Brow Gel. Som jag tycker är jättebra. Jag vill göra lite grann på nere fransraden. Jag tar den här skuggan. Och lägger här. Och sen tar jag den här ljusare. Och går över och går in lite mer. Jag vill göra lite läppar. Jag kör min favorit från Urban Decay. Som också är helt kladdig av primern. Och på läpparna, vad ska man ha då? Något som håller. Gud, jag måste ju ta läppprimern från LA Cosmetics såklart. Gud, mina läppar. Och sen tar jag här ett läppstift från YSL. I färgen Rock and Shine tror jag, eller? Som är väldigt skönt att ha på sig under dagen. Men det kommer ju försvinna. Men då kan man liksom sätta på istället för att liquid lipstick som ser så crust ut. Jag sätter på Anastasias mascara. Och sen som ni vet så tar jag min teleskopik liksom för att få upp längden. Och att separera dem. Och så vänder den på nere fransraden. Och sen kör vi den ljusa skuggan i den här paletten. Och titta här. Alltså ser ni? Det är så fint. Så. Nu är det dags att fixa håret. Så vi går över till sovrummet. Sådär, då är vi i mitt sovrum om det här håller liksom. Det vi kommer använda oss av är en borste. Först för att borsta igenom mitt hår. Ni ser att jag hade ju tofs innan. Och det är lite blött. Men det går bra. Så för att preppa håret så kommer jag att använda mig utav ett cream heat spray från Maria Mila. Som är typ hur gammalt som helst. Och det sprayar jag i. Och det är för att, ja, helt enkelt. Så att det inte skadas av värmen. Och för att liksom lockarna ska hålla längre. Så. Nu har jag min spegel här, där, så att ni vet. Och nu fick den lite spray i sig, vilket gör att vi kan borsta ut liksom det som är lite buckligt. Benen ser okej ut. Jag har en locktång som är väldigt smal. Och det går bra för, alltså i och med att jag har väldigt alltså, kort hår, så går det väldigt bra. Jag har ingen aning om vart den här är från. Jag köpte den typ på något köpcenter i...
Det var så hårt. Ett tag. Jag köpte den i ett köpcenter bara för ingenstans. Alltså i typ London. Men jag tar den här från Batiste. Och det här är för att få lite volym och textur i håret. Men jag skulle egentligen gjort det här innan kräm heat sprayen. Men det går bra. Så då ska vi sätta igång. Så jag tar en section och sen så snurrar jag den så. Jag ska visa hur man inte ska göra, i alla fall inte vad jag gillar att göra. Jag gillar inte när man gör så här. Alltså ser ni att liksom skruva håret. Utan försök att få den liksom så att alla hårstrån nuddar. Okej, jag tror att vi behöver föna mitt hår lite. Och det är asvarmt. Då fick man lite volym också, eller? Jättebra. Okej, vi gör ett till försök. You know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge, leaning out. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more of you. With us it's all or nothing. But guess I need more of you. You say it during the night, but in the morning you're just sleep. With us it's all or nothing. Ooh, but guess I need more. Och sen nu har jag gjort en del, liksom inte alls mycket. Så liksom försöker jag att göra liksom underifrån. Och de kommer inte se ut så här sen. De här ska vi liksom röra i. Så att det inte ser ut som korkskruvar, för det vill man ju kanske inte. Men grejen, det som är bra med mitt hår är att jag har ganska lockigt hår här bak. Så jag brukar inte göra jättemycket, alltså så här, jag brukar inte göra liksom hela håret. Men vi kör andra sidan. Och här på andra sidan, så man ska hela tiden göra bort från håret, det gör jag liksom, i alla fall. Så det blir lite konstigt, men på den här sidan så går man liksom över och på andra sidan så går man liksom under själva tången. Så blir det jättebra. Som du ser, över tången och så snurrar det runt. Och så brukar jag liksom bara så här gå igenom håret liksom med händerna. Nu är det fortfarande inte klart. Så nu ser man ju verkligen så här. Här behövs det fixas. Det är fortfarande lite rakt här bak. Men som sagt, jag har ju lite lockigt hår. Så därför brukar jag inte göra så mycket där bak. Men när man liksom så här tittar på sig själv och bara. Åh gud. Där är det rätt rakt. Så tar man den här slingan. Och försöker göra den liksom fri. Och sen så. Att gå lite liksom i sidan så här. Och då, i och med att jag vet att jag inte tagit så mycket bak, så tar jag bara tag i någonting. Och bara så här, okej, okay, vi kör lite där. Så i alla fall överhåret är lockigt, för att mitt underhår är redan vågigt här bak. Jag kan visa sen. Om ni ser så är det lite vågigt. Kanske inte nu så mycket, men tillräckligt för att jag inte ska orkar liksom locka det. Sådär. Och då går jag liksom, kör mycket nerifrån. Slänger hår på andra sidan. Ja.
Och det är typ så jag gör mitt hår. Så nu ska vi se vad jag ska på mig. Sådär, och det jag hade tänkt på mig var är den här toppen från Naked. Och sen också en kjol från Naked såklart. Jag köper ju så jäkla mycket grejer från Naked. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Lite annorlunda koncept. Så ses vi nästa. Hejdå!